Ja, hej och varmt välkomna ska ni vara ut i det gröna. Vi står nu inför ännu en helg och ja, vädret ser ut att kunna bli ganska bra. Så vi tänkte vi ska få lite tips här av trädgårdsmästare Per Byrger. Berätta, hur tänker du här inför helgen nu? Jo, om vi tittar lite tillbaka så har ju den här våren varit helt fantastiskt lång för det första. Vi kan väl säga en vår som började nästan i januari månad och sedan puttrat på ända fram till dagens datum när vi verkligen står i en brännande skön sol och kan kalla det hela för sommar. Och tittar vi runt omkring oss så är det likadant här. Mängder med växter som står i absolut bästa stadiet.